står vi här vid det forsande vattnet som delar Cuencas gamla och nya stadsdel. Kvarteren här kallas Barranco. Klippan hänger ut över floden här lite. Och hänglås på bron, enligt gammal kär tradition. Vad finns det att säga om den här floden då? Den här floden, vatten, kommer en gång att nå Atlanten. Fortsätter ner över här. Stiftar bekantskap med en del andra floder och kompenserar ut till flodernas flod. Och då pratar inte Nätron hemma vid, utan Amazonflod. Fascinerande. Så ramlar man i här och ingen jäkel plockar upp och så flyter de på tills man hamnar där ute. Sen är det väl ingen av oss som minns vad floden heter, va? Nej, det. Ni börjar på T. Kolla här, upp en stadskarta över Cuenca så står det nog. Ja, och du slutar på Bamba vill jag minnas. Ja. T Bamba. Lala Bamba. T Bamba, så kan du fylla i de bokstäver som saknas. Ja. Och här har vi några som ska gå ner till bloken.